Välkommen till Antalya Homes. Vi är proffs på drömhem. Här gör vi tiotals transaktioner varje dag. Vi besöker olika byggföretag dagligen för att hålla webbsidor och priser uppdaterade. Vi laddar upp fler än 20 fastigheter om dagen från olika regioner i Turkiet. På Antalya Homes talar vi fler än 20 olika språk. Dagligen tas hundratals förfrågningar emot av vårt operationsteam. Dagen börjar med att vi hämtar kunderna från deras hotell och tar dem till kontoret för fastighetspresentationer. Vi presenterar en personlig förberedd kortlista så vi hittar just det som passar dig bäst. Sedan åker vi tillsammans och tittar på fastigheterna för att se och känna på atmosfären. På vägen utforskar vi området och visar det bästa av kultur, livsstil, natur och mer än 300 soliga dagar per år. Under dessa visningsturer ser vi till att varje detalj matchar önskelistan för drömegendomen. Så snart kunderna är säkra på sitt beslut fortsätter vi med att teckna kontrakt på önskat språk för att avsluta köpprocessen och vägleder dem med att skaffa skattekonto och öppna bankkonto. Vi ger professionellt stöd med ansökningar om medborgarskap och uppehållstillstånd. Vi hjälper även tiotals människor varje månad att få sina pass. Sedan etableringen har vi levererat tusentals lagfarter med noll misslyckanden. Vi tar dagligen hand om tiotals efterförsäljningstjänster, till exempel olika abonnemang, online bankinstruktioner, möbelval. Allt till 100% lycka. Varje medlem i våra team är ovärderlig och tillsammans är vi ett framgångsrikt företag. Vi guidar köpare genom hela resan från att välja deras drömhem till att signera lagfarten och bosätta sig. Vi arbetar för 100% lycka sedan 2004.